Space! Jag heter Paulina Westberg och välkomna till Space Camp, 2013 års spacigaste scoutläger. God morgon. Skaka lite på dem där borta också. Här är Space Camp på plats på Koppabo, lägeranläggningen i södra Dalarna. Här har det nu förvandlats till Space Camp, det spacigaste scoutläget någonsin. Där vi blandar det vanliga lägerlivet med rymden. På en vanlig dag kan du både få baka rymdkakor och spacebullar, göra lite raketskjutning, bygga teleskop, skratta åt diverse rymdskämt och astronauthistorier, titta på stjärnhimlen för att sedan lägga det ner över ljuset och ljudet av våra fantastiskt spaciga portaler. Malung-Sälen Scoutkår är en av de ungefär 60 kårer som är här på Space Camp och har byggt en rymdinspirerad portal. Portal är en vanlig del av scoutlägerlivet och ja, vi ser ju var de har hämtat inspirationen ifrån. Här bakom mig håller några av de drygt 1700 scouter som är här på att bygga ett teleskop som man kan använda för att kika ut i rymden och studera stjärnorna med. De bygger av bara papper, skumplast och dubbelhäftande tejp och förstoringsglas. Men det funkar fint. Jag heter Röde och instruerar på den här stationen som heter Starry Night, där scouterna då har möjligheten med ett simuleringsprogram att titta på stjärnbilder, stjärnor och planeter och olika rymduppdrag som finns att titta på. Kan ni gissa vem det här är då? Vem tror du det är? Någon som skulle komma hit. Ja, det är bra. Kan du tänka dig? Träna lite grann. Man behöver absolut inte vara någon toppidrottsman. Men den är god form. Ja, motvinner borde man kanske ha blivit. Titta, de har sett till dem att flytta på sig. De har i alla fall självförtroende att sätta dem långt. Flytta på tältet och ta ner dem. Ja, flytta på tältet. 2, 1. Wow! Vi fick ett vinnande skott i det allra sista omskjutet. Ja, det var en härlig tävling. Fantastiskt. Jag är lite skakad för att erkänna. Ja. Det är såna fantastiska skott här. Otroligt duktiga alltså. Då har vi alltså Team Armstrong på första plats på 128,7 meter. Ja, det var Armstrong. Oj, så var det. Wow. Vad häftigt, så mycket människor. Är nästa steg? Ja, det är att vi hoppas så småningom kunna åka till Mars. Christer, vad gör du här på scoutlägret Space Camp? Ja, framförallt ska jag berätta om mina rymdresor och hur det är att vara i rymden. Men samtidigt ska jag passa på att titta hur ni har här på lägret. Jag tycker det är jätteroligt att ni har sådana här Space Camp. Brukar astronauter också vara ute på lägerveckor? Ja, bägge gångerna som jag tränade inför en resa så var vi besättning tillsammans ute i ungefär 10 dagar på läger. Sov under bar himmel. Det var roligt. Mycket lärorikt. Vad gör ni på era lägerveckor? Ja, vi tränar att vara ledare och tränar och vara vad man kallar följeslagare. Teamwork. Man kan säga att det är det verkligen går ut på. Men det går ju till så att vi lever där och sover fritt. Vi har ingen, inte ens mobiltelefoner med oss. Hur lång är en rymdpromenad?
En rymdpromenad brukar vara 6-7 timmar. Då en scoutvandring längre. Vi brukar gå flera kilometer. Hur känns det att arbeta tyngdlöshet? Det är väldigt speciellt. Och ena sidan är det lätt liksom att flytta på saker och sånt där. Men det är också krångligt. Man kan inte lägga från någonting på ett bord och flyter iväg och sådär. Så att jag är väldigt försiktig när man jobbar i tyngdlöshet. Hur sover man i rymden? Ja, man har en sovsäck som egentligen inte så mycket för att det är kallt som för att man ska glida iväg. Sen så tar man och hakar fast den någonstans och så kryper man ner i sin sovsäck. Och sen så är det ju så att man är i tyngdlöshet. Det spelar ingen roll om man har huvudet uppåt eller neråt eller framåt eller bakåt så att säga. Och det knepiga kan vara att vänja sig att somna när man inte har någonting som man ligger på. Det kan kännas lite konstigt i början. Rymddräkt eller sovsäck? Ja, då väljer jag nog rymddräkt. Att gå ut och jobba i en rymddräkt, det är jättespännande. Det vill jag gärna göra igen. Rymdstation eller scoutläger? Ja, rymdstation. Fast scoutläger ligger väldigt nära. Ikväll har vi marknadskväll i Sandkoppa Boanda här på Space Camp. Där kan man bland annat prova på scout på planka, planeter i svart hål, såpkana, poppa poppen över öppen eld eller varför inte vårt eget rymddisco. Det finns någonting för alla och det är en av de schysstaste kvällarna på lägret. Nu är ni astronauter för alltid! Nu har ni bildbevis! Kom och fota er på månen! Solen går ner över Space Camp även idag. Diskot pågår någon timme till här uppe. Men snart är det dags för alla scoutmenauter, rymdvarelser, aliens och andra deltagare att krypa ner i sovsäckarna och säga godnatt ännu en gång.